slutligen så vill jag summera upp de här föreläsningsserien i den här bilden. Där jag jämför alltså två olika sätt att betrakta världen, två olika världsbilder. Å ena sidan den bibliska historien och andra sidan den historia vi får om vi tror på evolutionsläran. Bibelns historia, den har jag hängt upp på Romarbrevet 6:23. Syndens lön är döden, men Guds gåva är evigt liv. Och då ser ni tidslinjen där att från början så skapades människan. Men det finns ett historiskt syndafall då människan väljer eller använder sin frihet till att välja bort Gud. Resultatet av det är död, lidande och död. Lösningen på det, Guds gåva, är försoningen. Det är alltså Guds lösning på lidandet och döden, där han själv tar på sig det straff som vår synd egentligen förtjänar. Och vårt framtida hopp är ett evigt liv. Nu tänker jag ta de där komponenterna och sortera om dem lite och titta hur det blir med dem i ett evolutionistiskt perspektiv. Och här menar jag också att det här gäller faktiskt även om man nu är teistisk evolutionist eller där man tror på en gudastyrd evolution, så menar jag att man får problem med detta. Om vi börjar då med människans skapelse, så har ju inte evolutionsläran någon direkt skapelse utan människan, utan människan har en förhistoria utav lidande och död genom årmiljoner. Alltså döden är inte ett resultat utav människans synd, utan död har föregått människan. Döden är till och med nödvändig för att människan ska ha utvecklats som art i det evolutionistiska scenariot. Döden är inbyggd i naturens väv. Har Gud skapat genom evolution, så har han använt döden som sitt verktyg att skapa. Vilket inte är den bibliska guden. I ett sådant scenario så blir ju syndafallet påhittad religion. Nu är inte döden ett resultat av synd. Och att då prata om ett syndafall där döden kommer in i världen, det blir ju bara religiösa myter, eller hur? Sen utvecklas människan. Jag har använt samma bild där, men vi pratar ju om en utveckling av människan från vår gemensamma förfader med apan då. Vad händer då med Jesus? Vad händer då med försoningen? Jo, det blir också påhittad religion. Hur kan jag påstå det? Jo, Jesus är ju lösningen på ett problem. Men i evolutionsläran så är inte döden ett problem. Det är en nödvändighet. Om inte döden är ett resultat av synd, då blir synden bara ett fantasifoster. Och om synden är ett fantasifoster, ett hjärnspöke, då är Guds lösning på syndens problem också bara ett fantasifoster. Då får vi en Jesus som vi kan gosa med på söndagar. Men vi får inte en Jesus som har löst ett historiskt problem i historisk tid. Och vad är då framtiden i det evolutionistiska scenariot? Det är inget hopp. Det är lidande och död i evigheternas evigheter. I det evolutionistiska scenariot så är världen som den alltid har varit. Världen är inte i ett abnormalt tillstånd som det är i den bibliska scenariot. Världen är som den alltid har varit och som den alltid kommer att bli. Det finns alltså inget hopp. Tack för att det finns ett alternativ till evolutionsläran som skaparen har beskrivit för oss i sin bok Bibeln. Och tack för att det håller även för en prövning mot verkligheten.